Hej, mitt namn är Martia Limenes. Jag är utbildad arkitekt men arbetar numera som konsult på Symmetri. Bland annat med utbildning inom Revit och BIM. På Symmetri anordnar vi allt från företagsanpassade utbildningar till grundkurser, fortsättningskurser och specialistkurser. Målet med vår kursverksamhet är att du ska få de kunskaper du behöver för att känna dig trygg och kreativ med dina verktyg. På vår hemsida hittar du en förteckning över aktuella utbildningar och datum. Har du frågor så är du givetvis välkommen att kontakta oss. Välkommen till Symmetri!